Tack så mycket. Jesper Roining heter jag. Jag är docent i nationalekonomi i Handelshögskolan i Stockholm. Anledningen till att jag är här är dels den här boken, sammanfattningen som jag har skrivit. Anledningen till att jag har skrivit den sammanfattningen är att jag tillsammans med en kollega i Uppsala, Daniel Waldenström, de senaste 10-12 åren har ägnat mig åt forskning som ligger till bakgrund för en del av Thomas Pikettys bok. Jag ska säga att jag är mycket nervös för det här av två skäl. Dels för att jag pratar svenska och framförallt för att ni pratar norska, så att jag är rädd att jag inte förstår vad ni säger. Ni brukar alltid förstå vad jag säger av någon anledning, men jag förstår inte. Så att jag ber om ursäkt för det till att börja med. Och det andra som är ännu värre är att jag inte har tillgång till mina PowerPoint-bilder. Jag förstår inte fortfarande hur jag ska kunna förklara och sammanfatta saker, än mindre så här kort, utan de här figurerna och att kunna visa lite ekvationer och sådär. Men, vi får se hur det går. Jag tänkte försöka göra två saker. Först väldigt kort sammanfatta huvuddelarna av Thomas Pikettys bok. Inte gå in i detaljer och diskussioner, men bara peka på några saker som i förlängningen har lett till diskussion kring boken. Och sen, det jag själv tycker är viktigare då, inte oväntat för att jag har hållit på med det. Vad är den bakomliggande forskningen? Vad är det för nytt som vi vet? Och hur kommer det sig att det i sin tur har påverkat debatten så mycket? Vad är kärnan i det? Och vad är så att säga ny kunskap? Och sen utifrån det, vad är tyckande? Jag tror att det är viktigt att göra den distinktionen. Så om vi börjar med Thomas Pikettys bok. Vad innehåller den? Vad är den för någonting? Varför kommer den nu? En del verkar till exempel ha fått för sig att det här är någon sorts opportun grej för att det här är någonting som debatteras mycket. Jag skulle säga att det är ganska tvärtom. Thomas Piketty började med det här arbetet i slutet på 90-talet, och jag ska komma till varför. Och den här boken tycker jag man bäst kan se som hans eget försök att på något sätt ta ett stort grepp kring allt det vi har lärt oss och försöka förklara det. Men han är också en politisk person, så han drar då massa policy-slutsatser. De policy-slutsatserna tycker inte jag alltid följer direkt av det vi kommer fram till eller det vi ser i data. En del av hans tolkningar tycker jag är märkliga. Men inte desto mindre så är hans bok ett väldigt viktigt bidrag till en stor diskussion. Och framförallt kan jag tycka att storleken på diskussionen i sig är väldigt glädjande, för att det är länge sedan någon vågade överhuvudtaget ta ett så stort grepp kring viktiga samhällsfrågor. Boken har fyra delar. Den första delen innehåller en del grundbegrepp där han definierar vissa saker, som till exempel hur man ska se på kapital. Vad är kapital för någonting? Hur fungerar ekonomin? Ekonomin i Thomas Pikettys värld, och för den delen i många nationalekonomiska modeller, ser ut så att vi har massa grejer runt omkring oss. Det är kapital. Och så har vi massa människor. Människor och kapital tillsammans producerar värde. Det där värdet tillfaller i olika delar i form av löner, de som arbetar, och i form av ersättning för kapital, de som äger kapital. Det är väldigt grovt skissartat, men inte alltför förenklat, den världsbild vi tänker oss här. Men då är frågan, vad är kapital och hur ska vi se på det? Ja, i Thomas Pikettys värld så är kapital allt som kan köpas och säljas på en marknad. Det är allt som kan ägas. Så han gör till exempel inte någon distinktion mellan producerat kapital och naturligt kapital. Men en annan viktig sak är att när man kommer till fördelningsfrågan så pratar han specifikt om fördelning bland människor. Individuell fördelning av kapital. Men kapitalet totalt sett består av både privat kapital och offentligt kapital. Och det är en av sakerna som är en väldigt viktig distinktion och ligger bakom många av
oklarheterna och missförstånden kring vad är implikationerna för det här av kapitalstockens utveckling till exempel. Det beror väldigt mycket på hur man väljer att se på offentligt ägt kapital. Det här är en väldigt tacksam poäng att göra i Norge. Tänk på olja. Om olja ägdes av en person. Det skulle vara en helt annan fördelningsprofil på hur man kan se på oljetillgångar än så som det ser ut nu. Men också, det är inte så att det uppenbart är så att offentligt kapital uppenbart ska ses som allas kapital. Det beror ju på hur institutioner fungerar, hur väl staten fungerar och så vidare. Pensionskapital, våra krav på staten, en speciellt viktig del i nordiska länder. Det är en annan sån här tillgång där det spelar väldigt stor roll för hur vi ser på fördelningen av det här kapitalet, hur vi betraktar de här sakerna. Samtidigt är det inte uppenbart heller att privat kapital och offentligt kapital är utbytbart. Du kan inte gå till staten och säga, hej, jag vill köpa en bil. Kan jag få lite av mitt pensionskapital? Därför att det är inte så systemet är riggat. Så det är inte samma sak som att äga det här kapitalet själv. Till exempel. De här distinktionerna är viktiga att ta till sig. Piketty skriver i början av boken att de första kapitlen kan den som är bekant med grundläggande ekonomi hoppa över. För att det är väldigt grundläggande. Det håller jag inte med om. Jag tror att många av missförstånden och många av debatterna kokar ner till just frågor kring det här. En annan sån sak handlar om distinktionen mellan kapital i produktionsfunktionen. Alltså vad är kapital som används för att producera saker? Om man äger konst till exempel. Konst kan vara värt väldigt mycket, men det är inte en del av produktionsfunktionen. För att ta någonting som är en större sak, hus, fastigheter. Fastighetspriser står, som många har sagt, korrekt poängterat och som Piketty också medger i boken, står för en stor del av den uppgång vi ser i kapitalstockens värde. Men det är inte en uppenbar faktor i produktionsfunktionen. Men, skulle han invända, eftersom den kan köpas och säljas så kan man på en marknad konvertera den till någonting som man kan producera med. Återigen så står vi där med lite olika syn på exakt hur man ska se på det. Den andra delen av boken handlar sen om utvecklingen av kapitalstocken i relation till inkomstflöden. Det här är en kvot som ekonomer ofta tar för att vara konstant. Och man kan säga att Thomas Pikettys stora poäng här är att säga att över lång tid så har inte alls den här kvoten varit särskilt konstant. Den var väldigt hög. Värdet på kapitalet i relation till inkomster var väldigt hög på 1800-talet. Sen föll det dramatiskt under 1900-talet, mycket drivet av olika kriser och ekonomiska chocker. Men det håller sedan dess på att återhämta sig i väldigt många länder. Och det, menar han då, har implikationer för fördelning. De implikationerna följer inte alls automatiskt, utan de beror på en rad saker som också kan diskuteras. Tredje delen av boken handlar om fördelningsfrågor. Kapitalstockens relation till inkomstflödet är inte i sig, har inte någon direkt koppling till fördelning, utan det går via hur koncentrerat och hur ägandet av kapital ser ut i relation till inkomster. Och det beror också på avkastningen på kapital förstås. Men det som presenteras i den tredje delen är då just vad vet vi numera om fördelningens utveckling över tid. Och det är den fjärde delen sen handlar om policy. Och det är jag säker på att det återkommer vi till, så det tänker jag inte säga ett ord om nu. Men den tredje delen skulle jag vilja stanna upp vid lite, just för att den handlar om det som egentligen är forskningsbakgrunden till den här boken. De första delarna syftar till en förklaring till vad är det vi observerar i den här tredje delen. Och då för att förstå vad som är
nytt och viktigt här, så måste man gå tillbaka och se på vad visste vi för 15 år sedan om de här sakerna. Och då är det två saker som är väldigt uppenbara. Och det är att fördelningsfrågor för 15 år sedan handlade absolut inte om toppen av fördelningen, toppinkomster, toppförmögenhet, koncentration, ingenting sånt. Varför skulle vi vara intresserade av det? Fördelningsfrågor handlar om välfärd. Fördelningsfrågor handlar om vad ser det ut, hur ser det ut i botten. Att se till att de som har det sämst i samhället inte halkar efter och så vidare. Fokus låg helt på den typen av frågor. Och jag har tydliga minnen av att av andra skäl, då när jag var intresserad av hur ser det ut i toppen, få helt oförstående blickar som nej, nej, nu, du har missförstått det. Det är, varför vill man veta det? Och då, det här kanske kommer som en chock. Jag är inte intresserad, jag var inte, är inte, jag tror inte Thomas Piketty är det heller, intresserad av fördelningen i toppen för att jag är bekymrad om de rikas välfärd i första hand. Det är inte den typen av frågor, utan det handlar om att försöka förstå hur ekonomin fungerar. Och då finns det, visar det sig, viktig heterogenitet, viktiga skillnader inom toppgruppen. Det är alltså helt fel att betrakta samhället som de 10 rikaste procenten som en grupp som alla är någon sorts abstrakt rika. Därför att det är väldigt stor skillnad även inom den gruppen. Den andra stora saken handlar om långsiktig utveckling. Av en rad skäl som jag inte hinner gå in på, så visste vi väldigt lite egentligen om utvecklingen. Framförallt hade vi inte särskilt jämförbara data mellan länder om utvecklingen före sig 1960-1970. Och många teorier och funderingar kring det här handlar om vad händer med inkomstfördelningen över mycket, mycket längre perioder. Vad händer över industrialisering? Vad händer vid teknologiska skiften och sånt där? Då räcker det inte med 20-30 år. Det är inte långsikt. Och det var egentligen en av de stora drivkrafterna bakom att börja titta på de här serierna. Att försöka skapa långa jämförbara tidsserier över inkomst- och förmögenhetsfördelning. Och det är kärnan i vad Thomas Piketty och andra har gjort. Det är det nya i data. Och då är frågan, har jag mer än 37 sekunder kvar? 2 minuter, okej. Okay. Då ska jag försöka säga 5 saker som är de 5 stora sakerna som kommer fram i den här datan som är ny. Det första det är att vi ser en, i mina ögon, häpnadsväckande utjämning av inkomstskillnader och förmögenhetsskillnader över 1900-talet, nästan överallt. Vi har väldigt, väldigt olika länder, och nu pratar jag i huvudsak om västländer. Västeuropa, USA, Australien, Nya Zeeland, Kanada. Men även vissa andra länder. Vi ser en väldigt tydlig trend mot minskade inkomstskillnader fram till runt 1980. Det här sker nästan överallt. Efter 1980, här är den andra saken, så ser vi en väldigt stor spridning i hur utvecklingen ser ut. Och då kan man skilja på 3 grupper av länder. Det är dels anglosaxiska länder, framförallt USA och England, där inkomstskillnaderna ökar väldigt dramatiskt. Kontinentaleuropa, där man ser en viss ökning men inte särskilt mycket. Och Norden, där man också ser en ganska kraftig ökning, men från en mycket, mycket lägre nivå. Så att 1980 så hade Norden stod ut som väldigt, väldigt annorlunda jämfört med resten av Europa. Och det här är väldigt viktigt att hålla isär, därför att det här verkar skapa en del förvirring. Sverige, Norge, Norden är inte USA, England. Nivåmässigt. Långt, långt ifrån. Enormt långt ifrån. Men om man ser i procentuella tal så har uppgången i procent varit ganska stor. Nästan lika stor som i USA.
Men det är en uppgång ifrån en så väldigt låg nivå att trots att den procentuella uppgången har varit nästan lika stor, så betyder det bara att vi nästan är i kapp kontinentala Europa. Så att vi ser en utveckling där Norden bäst kan beskrivas som att vi har konvergerat mot en mer europeisk nivå. Och absolut inte alls liknar USA och England i de här termerna. Den tredje viktiga saken som jag redan berörde tidigare, det handlar om att när man delar upp utvecklingen inom toppgruppen så drivs nästan hela den här utvecklingen över 1900-talet av vad som händer i den allra översta delen av topprocentens utveckling. Ser man till den undre halvan av topp 10, alltså de som ligger, om ni tänker er alla uppdelade från 0 till 100, de som ligger mellan och sorterade efter hur höga inkomster de har, så tänker de mellan 90 och 95 i alla möjliga sammanhang definitivt definierade som höginkomsttagare. De personerna, deras inkomstandel har varit alldeles fantastiskt konstant över hela 1900-talet. Runt 10% plus minus några procent. Medan topprocentens andel har gått ifrån en bit över 20% ner till 5 och sen tillbaka till 7-8 ungefär, om man ska ta någon sorts snitt för Norden. Och en sista sak då, om jag hinner, är att mycket av det här drivs av förändringar i kapitalinkomster. Speciellt när man tittar på den historiska utvecklingen så är kapital en viktig faktor, kapitalinkomst en viktig faktor i förklaringen av toppens nedgång. Men också i Norden, speciellt i Norden och resten av Europa, en viktig del i en del av uppgången som vi ser. Medan i USA så finns en viss uppgång även i kapitalinkomster, men där drivs uppgången mycket, mycket tydligare av höga löner. I Norden är det inte i huvudsak lönespridning som har drivit det här. Men då finns det en väldigt viktig koppling här. Och det är att det inte alls är uppenbart vilken aktivitet som ligger bakom de här kapitalinkomsterna. Och det är en sista viktig poäng då att tänka på. Det är väldigt stor skillnad på att ha inkomster ifrån ett passivt kapital där du bara sitter och lyfter pengar. Eller om du skapar ett nytt företag till exempel och det sen i slutändan visar sig. Du kanske inte ens tar ut någon lön under lång tid eller väldigt låg lön mot att du sen realiserar det här och det redovisas som kapitalinkomster eller dyker upp i vår statistik som kapitalinkomster. Det är väldigt olika aktiviteter, väldigt olika implikationer för hur vi ska tänka på det här. Och där, det är en distinktion som vi behöver veta mycket mer om för att kunna säga någonting vettigt om det. Ja, jag är långt ifrån klar kan jag säga, men jag måste ändå sätta mig ner. Tack så mycket. Tusen tack Jesper, lov att du ska få komma tillbaka och få förklara mer, och tack också för väldigt tydlig. Vi förstod utmärkt gott vad du sa. Varsågod Christian Björnskov. Tack. Allra först, tack för invitationen och tack för att I ville komma här till morgon, och tack till jer dernede också. Jesper har uppsummerat boken i de här fyra bitar. Og der er ingen tvivl om, at det er et pionerarbejde, som Piketty og hans kollegaer har lavet omkring at bare spore, hvad er der sket med topindkomsterne i meget, meget lang tid. Jeg tror også, at Jesper og jeg er enige om, at han ikke rigtigt forstår de nordiske lande. Det er så, hvad det er. Men en anden del af debatten er, at hans claim to fame er, at han påstår, at der er en kapitalismens lov om, hvordan ting udvikler sig. Og det er den, han er ved at blive berømt på, der hedder R er større end G. R, det er renten, det er aflønningen til kapital. Det er måske omkring 3-4% for tiden. G, det er, hvor hurtigt økonomien som sådan vokser. Det er, hvor hurtigt almindelige menneskers indkomst vokser. Og hans hovedpoint er, at hvis R, altså
aflønningen til kapital er større end G, hvor hurtigt lønningerne vokser, så bliver der et større og større skel mellem almindelige menneskers indkomst og kapitalejernes, altså de riges indkomst. De riges indkomster eller de riges formue vokser bare hurtigere end almindelige menneskers. Og så får vi den her dynamik, som han beskriver, hvor uligheden stiger og stiger og stiger på grund af en kapitaldynamik. Det lyder meget tilforladeligt, ikke? Men den teori her, den lov, er næppe en lov. Jeg vil bruge lidt tid nu på at pege på bare nogle få ting, som jeg mener og som andre mener er fundamentalt misforstået i Pikettys bog. Allerførst, vi talte også om det i går aftes, hvad er det for en rente? Hvad er det for en aflønning? Eller som Jesper siger, hvad er det for en kapital, vi taler om? Det er uklart igennem hele bogen. Nogle gange er det en, nogle gange er det den anden. Men lad os bare sige, at der er en rente. Der er en aflønning til kapital, som vi kan definere og som vi ved, hvad er. Er den så større end en almindelig menneskers lønvækst? Se, hvis de riges formue skal vokse med renten på deres kapital, så er det bare en bunke penge, der vokser med en procent hvert år. Men det betyder jo, at man ikke bruger af dem. Første problem her er, hvis Piketty har ret, så må de rige ikke bruge noget af deres nye indkomst. Er det rigtigt? For det andet taler vi om ulighed i formuer, eller taler vi i ulighed i forbrug. Til hvis Piketty har ret, at de riges formuer voksomme er, så må de jo ikke bruge noget af den. Men hvor er uligheden i forbrug så? Så burde det være en ulighed, som vi ikke kan se, når vi går ud på gaden. Men det kan vi. Det første store problem det er, at de riges formuer vokser ikke med er, i det øjeblik, at de bare bruger noget af deres nye indkomst. Så R er måske ikke større end G. Det er det forkerte R, vi snakker om. Et andet problem her er, at det er et meget, meget langsigtet udvikling, som han beskriver. Så det er ikke bare individer, vi taler om. Det bliver familier. Når det er så lang tid, når vi taler om måske et helt århundrede, så taler vi om, at det er en person og personens børn og børnebørn og deres rigdom. Men bare den rige får to børn, så er der en formue, som skal splittes i to halvdele. Det i sig selv, at man sender sin indkomst og sin formue videre til mere end et barn, betyder, at uligheden ikke kan blive nær så stor. Og hvis man prøver at kigge på den økonomiske historie, så er det altså også meget svært at se de her dynastier, hvor alle i dynastiet bliver ved med at være lige rige. Der er altid sønner, som ikke rigtig kan finde ud af det der med forretning. Og de bliver altså ikke ved med at være rige. Der er også et problem i, at det er meget uklart i bogen, hvad det er for et rentebegreb, forstået på den måde, at den her kapital skal jo være produktiv, som Jesper forklarede. Den skal bruges til noget konkret. Så huse kan ikke være produktiv på den måde. Men I ved godt alle sammen, at hvis man køber en ny bygning eller et sæt nye maskiner, så skal de vedligeholdes. Bygningen skal vedligeholdes, der skal males en gang imellem, maskinerne skal vedligeholdes, og en gang imellem, så bryder en maskine sammen, og så skal den erstattes. Det vil sige, at noget af kapitalen hvert år skal afskrives. Altså at den ekstra indkomst, som de rige får hvert år,
Noget af den indkomst går til bare at vedligeholde kapitalen. Og det er nogle gange svært i Piketty at se, hvor er afskrivningerne henne. Ofte så virker det som om, at det kapital, han taler om, der ikke skal vedligeholdes, der på magisk vis aldrig bliver gammelt. Her er så igen en ting, hvor den rente, vi taler om, jamen noget er afkastet til kapital, noget af det, der skulle få de rige formuer og indkomst til at vokse, den forsvinder i bare at vedligeholde kapitalen. Og det er her Pikettys teori minder om 40-tallets vækstteori. Det, der hedder Harrod-Domer-modellen, som vi ved er nonsens. Der er nemlig ingen aftagende skalaafkast. Kapital er ligesom croissanter. Den første smag er rigtig godt, men nummer 5 gør os ikke ret glad. Så på et eller andet tidspunkt, så får vi ikke ret meget ud af den sidste bid kapital. Men vedligeholdelsesomkostningerne er de samme, uanset om det er den første eller den sidste maskine, som vi køber. Det var Robert Solow og Trevor Swans indsigt i 50-tallet, og det som næsten al moderne vækstforskning bygger på. Men det er på en eller anden måde forsvundet i Pikettys tænkning. Han overvurderer ganske enkelt kapitalens virkning på lang sigt på den måde. Det særlige er også, at når man så begynder at kigge på de rige, så kan man tale om en 1% eller en 10% gruppe. Men i meget af Pikettys tænkning, der er det upersonlige grupper. Aggregerede størrelser. Det er ikke rigtigt individer. Og ser man på for eksempel 1% gruppen over tid i Danmark eller i Norge eller i USA, så er det ikke en fast gruppe. Der er meget stor udskiftning iblandt den gruppe. Så rigtigt mange, som i 90-tallet var defineret som 1%-gruppen, er i dag ikke længere i 1%-gruppen, og mange nye er rykket ind. Der er meget mere dynamik ind og ud af topgrupperne, end man skulle tro, hvis man læser Piketty. Og den dynamik er der ingen forklaring på. Så meget af det, som jeg virkelig irriterede mig over, da jeg læste bogen, er, at han glemmer Joseph Schumpeter. Schumpeter var den, der definerede begrebet kreativ ødelæggelse. Altså de virkelig store business ventures, de virkelig store opfindelser, de store succeser, er nogen, hvor en gruppe mennesker, eller måske en person, starter en ny virksomhed, opfinder noget nyt, som ødelægger noget af den eksisterende forretningsstruktur. I kan prøve at tænke bare 60, 60 eller 100 år tilbage i Norge og se, hvor mange af de store virksomheder dengang er stadigvæk i live. Hvor mange af dem er vigtige i dag? En af Danmarks rigeste mænd er Lars Larsen, som startede Jysk Sengetøjslager omkring 1980. Han ødelagde rigtigt, rigtigt mange ældre forretninger. Og på den måde så, man siger rigtigt mange, eller i hvert fald mange af de rigeste er self-made. Der er estimater i USA, der peger på, at næsten halvdelen af de rigeste er self-made. Det er ikke familieindkomster. Det er ikke store gamle formuer. Det er folk, der har ødelagt noget for andre. Simpelthen folk, der har rykket andre mennesker ud af topgruppen og rykket ind ved at forbedre alle andres liv en lille smule. Og det er al den dynamik, som man glipper, når man bare taler om top 1%, top 10% eller
noget i den retning. Det er al den dynamik, som er virkelig er lighedsskabende, som forsvinder i det øjeblik, man siger, R er større end G. Og uanset om mange gerne vil have, at det var sådan, fordi det er en god undskyldning for en masse politik, som mange godt kan lide, så passer det ikke med det, vi ved om samfundet. Og hvad har jeg tilbage? 30 sekunder? 6 minutter. Fantastisk. Så er det lige før, jeg kan nå at blive færdig. Så lad mig så komme til noget af det bredere problem, fordi han taler meget om ulighed som et stort problem. Og for 20 år siden startede en forskning i ulighed og vækst, i langsigtede udviklingsprocesser. Efter at blandt andet Verdensbanken lavede et stort projekt om at få samlet, hvad ved vi om ulighed i mange forskellige samfund i verden, så er vi kommet til at vide meget mere. Og rigtig meget af den nye forskning peger på, at ulighed ikke er vigtig. I foråret kom der et studie fra IMF, hvor de påstod, at ulighed er dårligt for vækst. Høj ulighed sænker væksten. Men man behøver ikke grave ret meget i det studie, før det viser sig, at det er en konstruktion. Det er ganske enkelt forkert. Der er ingen sammenhæng. Det samme gælder, når man har kigget på ulighed og social uro. Der er ikke nogen generel sammenhæng. Og Piketty advarer mod, at hvis vi lader uligheden stige, jamen så kommer der nogen former for social uro, eller et eller andet dårligt kommer til at ske på langt sigt. Men hvis man prøver at kigge på den virkelig moderne forskning på det her område, så er det svært at se, at forskningen peger på, at ulighed skaber de problemer, som Piketty på en eller anden måde indikerer, må komme med uligheden. Ofte så er, at de problemer, der kommer, de er en konsekvens af den politik, man fører for på den ene eller anden måde at bekæmpe uligheden. Det er ikke uligheden selv. Man kommer også til at overse andre problemer, som den norsk-amerikanske økonom Deirdre McCloskey forleden forklarede i interview. Hun mener, at det er fuldstændig ligegyldigt. Den relevante diskussion er den, som Jesper pegede på, at vi plejede at have. Hvordan har de fattige det? Ikke, hvor meget rigere er de rige. Og problemet der er, at vi i dag ikke ved ret meget mere om, hvordan de fattige har det, end vi gjorde for 10 eller for 20 år siden. Vi ved til gengæld en del mere om, hvad kapital gør. Tidligere i år udkom der et nyt studie af Young og Lawson, hvor de prøvede at kigge på kapitalens og arbejdskraftens andel af indkomsten. Netop den dynamik, som Piketty prøver at fortælle os noget om. Deres hovedkonklusion er, at det er rigtigt. Lønnens andel af indkomsten, eller kapitalens andel af indkomsten, er ikke stabil over tid, som man ellers ofte har påstået. Men en del af forklaringen på, at kapitalens andel af indkomst i USA er steget i de sidste 10 eller måske 20 år, viser sig at være mere og mere regulering. Og det er her, det sidste problem hos Piketty er, hvordan skabes politik i Pikettys verden? Den skabes ikke af politikere. Der er ikke nogen rigtige politikere med egne interesser, eller med egne synspunkter, eller egen viden, om den er rigtig eller forkert. Der er simpelthen ingen politisk økonomi i bogen. Så Young og Lawson peger på, at
Jo mer økonomisk frihed der i et land, jo større arbejdskraftens andel af indkomsten. Jo mindre man regulerer, jo mindre af indkomsten går til kapital. Og det er her, det sidste problem er, og det jeg ser som i virkeligheden måske det største problem i den måde, Piketty tænker hele den her dynamik. Der er ingen politiske institutioner. Der er ingen politik. Der er ingen retsvæsen eller andet, der på nogen måde påvirker ting. Og noget af den mest allernyeste forskning, og det er, jeg tror, sidste uge, kom et studie af Acemoglu og Robinson fra Harvard, som kritiserer Piketty netop på det her punkt. Hvis man ser på, hvor stor er uligheden på tværs af landet, hvordan udvikler den sig, så bliver rigtig meget af det forklaret gennem forskel i politiske institutioner. Hvordan fungerer politik? Hvor godt beskytter retsvæsenet både rige og fattiges ejendomsret? Så hvorfor er vi så underlige en region i verden? Det kan Piketty ikke rigtig forklare. Norden, de nordiske lande, passer ikke nogen steder i bogen. Men hvis man prøver at kigge internationalt, jamen så har Danmark, Norge, Sverige, Finland, Island nogle af de fineste retsvæsener i verden. Og nogle af de ældste. Vi får også nogle gange påstanden fra socialdemokratiske forskere, Bo Rothstein i Göteborg for eksempel, der siger, at den særlige tillid, der findes i de nordiske lande, den er skabt af den socialdemokratiske velfærdsstat. Så er det mærkeligt at se, at tilliden var der før velfærdsstaten, ikke? Tilliden her er også forbundet med lighed. Tilliden tillader ligheden. Så når vi i dag har en ekstrem grad af lighed i de nordiske lande, og lad mig huske at sige, i Danmark er uligheden i dag stort set den samme, som den var i 1960. Den er gået lidt op og ned, men på den lange bane er der ikke sket noget som helst. Når vi på den måde har den her ekstrem grad af lighed, så er det ikke på grund af smart politik eller omfordeling som sådan eller noget andet. Det er en tillid, der også var der for 100 år siden. Det er en tillid, der har tilladt nogle meget, meget dygtige politiske institutioner at virke. Og det er en tillid, der måske også i virkeligheden har beskyttet nogle meget dygtige retsvæsener fra politisk indflydelse. Og alle den slags ting, de er virkelig store grunde til, at nogle lande er mere ulige end andre, at uligheden udvikler sig forskelligt, nogle steder end andre, den findes ikke i Pikettys bog. Der er kun en teori og nogle data, som er meget svært at acceptere, når man først begynder at tænke over, hvad det egentlig betyder. Tak skal I have. Tusen takk så langt, Christian Bjørnskov. Da siste innleder, Einar-Li, vær så god. Ja, takk for det. Jeg har underveis tilpasset meg litt grann i manus, sånn at jeg ikke skal gjenta for mye av de utmerkede tingene som jeg har sagt før. Men la meg begynne litt grann med å si noen få ord, litt supplerende til Jesper, om hvorfor denne debatten har blitt så stor og favner så bredt som den gjør. Jeg tror det ene ligger opplagt i det at, jeg kan jo til og med snakke til Jesper, så snakker jeg også til de som sitter her bak. Du sa at det ikke en form for opportunisme som ligger i Pikettys bok som han har drevet med siden 90-tallet. Jeg tror det riktig, men den ekstremt timely sånn, i forhold til den offentlige debatten, som går på dels bekymringer for økt ulikhet de fleste steder, til og med også i USA, hvor man har hatt stor ulikhet, uten at det har blitt oppfattet som et problem på samme måten, og koblet i amerikansk, men også annen debatt, til en sviktende tro på at
meritokratiet gjelder, altså hvis man bare dyktig og kunnskapsrik nok, så kan man arbeide seg helt opp. Altså den troen har sviktet, det ser man tydelig i resepsjonen i den amerikanske debatten. Det det ene. Det andre jo det helt opplagte, at Piketty lager ikke bare en historie og en analyse, men han kommer også eksplisitt med policyanbefalinger som i hvert enkelt land detter retten inn i partipolitiske diskusjoner, og man kan trekke en murstein til seg og få gode argumenter, i hvert fall på en av sidene. Det andre når det gjelder den faglige debatten at boken har den har en veldig spesiell kunnskapsbredde som jeg skal komme tilbake til om et øyeblikk, men den har både innledningen og et avslutningskapittel, så har den ganske tunge betraktninger på økonomifaget og hvor det har endt. Mye avansert matematikk, ofte anvendt på små problemstillinger hvor man skriver for hverandre. Piketty veldig arrogant og veldig nedlatende overfor økonomifaget og formaliseringen i faget. Dette økonomer vant til fra andre mykere samfunnsvitere, sosiologer, statsvitere og antropologer og sånne, hvor man kan trekke på skuldrene og så si at de skjønner ikke helt matematikken vår, og det tar de ikke greie på. Det kan man ikke si til Piketty. Ekstremt tungt skolert økonom, og det gjør at den biter også en del den kritikken. Og den sammensetningen gjør at debatten blitt veldig kraftfull, og vi fortsetter å gå på veldig mange forskjellige områder. Og mye av når man ser på anmeldelsene og reaksjonene fra økonomer som har drevet med det samme, så det en herlig mix egentlig av alle tingene, altså faglig uenighet i analysen, politisk uenighet i anbefalingene, og posisjonering i forhold til hvordan man forsvarer eller et stykke på vei gir konsesjoner til kritikken av økonomifaget. Jeg synes boken en fornøyelse å lese i kunnskapsbredden og sammensetningen, kombinasjonen av historiske kunnskaper, store datamengder, økonomi naturligvis, og måten litteratur brukes på. Aasen og Balzac for oss å få innsyn i aristokratiets levemåte, livsvilkår og inntekter hele veien. Og disse litterære referansene de brukes ikke bare som krydder, som det ofte gjør, men for oss å forstå den verden som bygget opp i bøkene. Men samtidig så det et poeng at de som ikke kan så mye økonomi, selv om Piketty forklarer ting fra grunnen av, hvis man ikke kan mye økonomi, ikke kan sin Balzac og ikke kan sin nasjonalregnskapsformler, så blir det veldig mye, rett og slett. Altså, det en tung bok. Og jeg har lagt merke til at boken figurerer på Hawkins-indeksen, litt ufordelaktig. Det altså en indeks Amazon lager over de som kjøper e-boken, men ikke blir ferdig med den. Den verdens nest minst leste bok. Det 2,5% av de som begynner på den som blir ferdig med den. Det ikke bare fordi den vanskelig, men det gapet liksom mellom alle de som tiltrukket av tema og policyen, og som faktisk kommer gjennom dette. Det vel bare Hard Choices av Hillary Clinton som ligger under Piketty på den skalaen. Som jo også et nyttig bevis på at en bok ikke trenger å være vanskelig for at folk gir den opp. Men la meg si, altså som forsker i økonomisk historie, så jeg veldig glad for at Piketty gjenreiser egentlig forbindelsen mellom økonomi og historie. At historien brukes som tilfang for vesentlig kunnskap for hvordan økonomien fungerer. Forsøker å komme inn i det, ikke bare som et reservoir for anekdoter, eller som tallmessige eksempler for å belyse et eller annet partikulært og tidløst. Og når det gjelder tesen hans, så skal jeg ikke gå inn på dette. Jeg synes Jesper ga en veldig god introduksjon, men det bygges jo opp på en betraktning om at kapitalavkastningen, mener han, og det litt vanskelig å forstå noen ganger om dette en lov, eller om det et teorem, eller om det et empirisk resultat, men at kapitalavkastningen øker eller høyere enn veksten, og at det har en tendens til å forsterke seg, som gir da den skjeve inntektsfordelingen som man ser, det et fall fra slutten av 1800-tallet, men som man ser før 1914, for å si det enkelt, så har man en mellomperiode som består av krig, kriser, bestemte politikktiltak, og som gjør at den øker igjen eller kommer tilbake til det han oppfatter som normalsituasjonen fra
en sen etterkrigstid. 1970-årene står det i boken, 1980-årene i Sverige og Danmark. Ser man på norske data, så det egentlig mot 1990 at man får den, den oppgangen som tesen skulle begrunne. Vel. La meg si, og det supplerende egentlig til mine to forgjengere, at selv, om, selv som historiker, så synes jeg i utkrystningen av materialet at Piketty blir litt opptatt av de lange seriene og eksemplene, særlig fra USA, Frankrike og Storbritannia, det det bygges opp på, og kanskje særlig USA og Frankrike, og kanskje særlig USA. Men det blir litt opptatt av de lange seriene og lite opptatt av den informasjonen som ligger i de nasjonale variasjonene hele veien. Og der særlig Norden interessant, nettopp fordi at man har jo store variasjoner når man ser på langs over tid, veldig store, men man har altså de vedvarende, hvis man går inn når som helst, så har man veldig store variasjoner på tvers mellom landene. Og den informasjonen, hvorfor har man de variasjonene, det brukes ikke på noen måte, eller det spørsmålet reises egentlig ikke. Nord-Europa forbigås med noen få passasjer, til tross for at ulikhetene er veldig små. Det har vært diskutert litt her hjemme. Kalamone, som er opptatt av ulikhet, har påpekt at fagforeninger knapt finnes i boken. Jeg er ikke sikker på at det er nevnt, men det har i hvert fall ingen rolle. Sånn som vi er vant til å tenke om omfordeling her hjemme, blir også litt borte. Altså, skatt står sentralt som omfordelingsmekanisme hos Piketty, både i historien, i nåtid og for fremtidig analysen. Man har jo mange omfordelingsmekanismer. Det ene ligger i inntektsfastsettelsen, som i Norge har vært viktig, og som er veldig kraftfullt. Velferdsstaten spiller heller ingen rolle, men altså, velferdsstaten virker jo sterkere omfordelende hos oss enn det skattleggingen direkte gjør. Altså, man har gratis velferdsgoder, de største skattyterne betaler mest i finansieringen, og de som får mest ut av det betaler ofte lite skatt. Det er ekstremt omfordelende. Så har man direkte skatt igjen, naturligvis, og så har man et avgiftssystem som også er tyngre i de nordiske landene med mange andre områder, hvor man for dyre goder betaler en høyere avgift. Så man omfordeler igjen og igjen, og disse mekanismene som på en måte i et nettverk er viktige for oss å forstå liksom, den rene pengeomfordelingen, spiller ikke noen sak i dette. Sånn at det vi oppfatter liksom, som typisk kjennetegn i nordisk og norsk økonomi for omfordeling, kommer egentlig ikke til uttrykk i denne analysen. Han siterer ikke engang Ibsen. Sånn at det er veldig lite inni det. Sånn at det gjør at, ja, før jeg kommer til det, jeg savner også kanskje noen betraktninger, og det er altså, utnyttingen av de lange tidsseriene, som jeg synes gir mye interessant informasjon. Nå kunne man på den faglige siden si, og det skal ikke gjøre stort poeng av det, men jeg savner litt betraktninger på kvalitet på data og kobling mellom data og det som er tesen som også er berørt innemellom. Og jeg synes det er, dette berøres litt av hvilket forhold Piketty også har til andre forskere på feltet. Men jeg synes det er litt pussig, for eksempel når han bruker altså Jane Austen, ikke bare som bilde på brittisk sosietetsliv, men også som kilde for hva som var avkastningen på rikfolks kapital på 1800-tallet. Det har man veldig mye bedre kilde på enn Jane Austen. Og så blir det vel ikke så galt, men der er han litt lett. Men der bruker han liksom, lengderetningen på de historiske dataene på en veldig god måte. Men på spørsmålet om når han i en grovindeling før 1914 til hva det er, 70-80-tallet og perioden etterpå, så er det da før, og så er det nå-perioden som er liksom normaltilstanden hvor lovene virker, og det som ligger imellom er det ikke. Det er egentlig ikke noe sånn veldig tung diskusjon om hvorfor det er sånn. Vi ser jo at man har kriger, man har en krise, men så har man noe fellestrekk i disse to andre periodene når det gjelder utvikling av kapital, sterk globalisering og så videre, som vil kunne forklare noe av den konsentrasjonen man har i det samme. Jeg synes det er veldig mye, altså, det er godt belegg for mye av de tankene Piketty har, men man kunne føre gode argumenter også som går i den motsatte retningen. Der er han litt lite av en historiker for å se på hva det som kjennetegner disse periodene, og hvilke trekk er det som driver dette. Vel, jeg tenker da altså at, nettopp, tiden går, for
Vi ble jo bedt om av arrangøren her å si noe om hvordan dette passer inn i Norge og norske data. Jeg har jo satt det på et litt allment nivå, og det ligger nok i det at jeg mener at Pikettys manglende interesse for institusjoner og systemer og omfordeling og faktisk fordeling i Nordvest-Europa gjør at Piketty ikke legger til rette for en fininnstilt debatt om norske forhold utifra sine data. Det vi vet er jo at man har hatt en økning i ulikhet, og særlig inntektsulikhet, og litt på formuesiden også kanskje, skjønt der har vi ikke så gode data, de siste ti årene. Det vet vi på en måte før Piketty kom med sin bok. Altså det er en analyse av kapital, og hvordan den virker som egentlig er det nye. Og ja, vi skal ha med oss det, altså at inntektsulikhet har vært et tema hele veien. Men i hvert fall, hvis vi ser nå litt grann på de norske forholdene, så har det jo litt spissformulert vært hevdet at vi beveger oss mot et Downton Abbey-samfunn. Jeg tror det kanskje beveger vi oss i den retningen. Det er å trekke det langt. Der har jo Piketty interessante data i boken. Går vi til det som må være det nærmeste, som er Downton Abbey-samfunnet, som Storbritannia før 1914, så eide den rikeste prosenten vel 70% av alle formue. I Norge eier den rikeste prosenten ifølge SSB mellom 21 og 22%. Det ligger i en helt annen skala, men det er nok så mye det også. Og antagelig har det økt nå. Og vi kan godt mene at vi ikke skal, eller at vi skal passe på å ikke gjøre noe som bidrar til å bringe oss nærmere det gamle britiske aristokratiet. Men hva skulle vi i så fall gjøre? Og la inntektsulikhetene ligge, fordi at det ligger litt på siden av Piketty-analysen. Den dreier seg om kapital og formue. Ser vi på den norske formuesammensetningen, så er boliger helt avgjørende. Den dominerer fullstendig. Også i det øverste 10%-skikk så er boligformuen høyere enn den finansielle formuen. Samtidig så har man i Norge en ekstremt sterk aversjon mot å beskatte boligformue. Og disse to tingene henger naturlig sammen, at den er høy og at mange har den, og at man ikke liker å beskatte den. Men beskatning av en større beskatning av boligformuen ville både beskattet formue, ville virket omfordelende, og ville virket inn på det som Piketty er veldig opptatt av, som er akkumulasjon av formue som fordeles videre gjennom arv. Ville trekke veldig direkte inn på det. Det er tiltak man kunne hatt. Så er det da et interessant trekk, naturligvis, hvis man fokuserer på denne ene prosenten, som er det som har forandret seg mest over tid. Jeg tror de norske dataene vil se litt annerledes ut når man ser på den nedre del av skalaen. Men hvis man nå begynte å beskatte boligformuen nok så kraftig, så vil man redusere nåverdien av, eller verdien, markedsverdien av boligene, og trekke boligformuen ned hele veien. Og den øverste ene prosenten, der er det en veldig kraftig opphoping av finansiell formue. Så hvis man reduserte verdien av boligmassen, så ville det godt kunne virke utjevnende generelt, men det ville trekke ned nevneren i formuesberegningen og gjøre den ene prosenten atskillig mye rikere, rett og slett. Vi ville komme nærmere Downton Abbey på den måten, som er et interessant trekk. Og hvis noen falt her etter resonemanget, så tenker jeg at det er helt i tråd med Pikettys bok. Det er sånn dette virker. Dette var også berørt i første innlegg. Der Norge nevnes, og der Norge og Piketty møter hverandre, tenker jeg, det er i oljeformuen, fellesformuen hele veien. Hvis vi summerer det staten eier gjennom oljefondet, SDØE, på børs og store omkringliggende herligheter, så vil vi komme til en 7-8000 milliarder kroner samlet. Fordeler vi det på hele befolkningen, på alle norske statsborgere, så får vi verdens aller, aller jevneste inntektsfordeling. Det er helt fantastisk. Men, og det er det noen som har ment at sånn må man tenke. Piketty ville ikke tenkt sånn, for han mener at formue gir makt, konsentrert makt, og brukes til det, akkumuleres mest der den er mest konsentrert. Og det er ingen egentlig som har veldig lite som føler seg veldig mektig fordi at man har en liten andel av denne oljeformuen. Men den vil akkumuleres. Piketty peker på, jeg har cirka et minutt igjen, eller ikke det engang, noe sånt, ja, flott. Det greier jeg med det, at de fremtiden, de som har mye kapital i den store globale ulikheten som man legger vekt på etter hvert, men som har fått lite interesse i debatten, det er de landene som er i stand til å spare. Det er noen land i Østen, og så er det de som har mye petroleum, som nå er urimelig kostbart. Og de som forener begge deler, det er omtrent bare Norge, som både kan spare og som sitter med mye petroleum, vil generere en helt urimelig stor formue, som han mener vil skape mottiltak, men antagelig for sent.
Og jeg tror at hvis vi snakker om ulikhet på norsk utifra Piketty, så det nok den eneste sikre konklusjonen vi kan trekke, hvis vi tror på hans analyse, så kan vi diskutere den om et øyeblikk, at i den grad Norge vil passe inn i det gamle aristokratiske bildet, så det på den globale arena, hvor vi vil sitte i aristokratiets plass. Skal gi meg det.